Det borde ju det vara. Det gick alldeles utmärkt att åka buss från Ulricehamn till Borås, ja. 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 Ja, vi åker buss alla tre. Ja. Kollektivtrafiken går uppåt hela tiden. Du har inte åkt, har du åkt buss hela tiden och bott, eller jobbat i Borås? Ja, det har jag gjort det, fast inledningsvis så hade jag nog tänkt åka bil, men jag fick utav mina arbetskamrater i Ulricehamn ett månadskort. Ja. Och det var att erkänna att jag blev omvänd. Ja. Så nu åker jag i buss i princip alla dagar. Ja. Jan-Åke Claesson är min gäst idag och han känner ni igen som Hugo, många utav er naturligtvis. Och du är chef på trafikenheten på tekniska förvaltningen. Det stämmer, ja. Ja. Hur många medarbetare har du där? Vi är 7 på vår enhet. Ja, mm. Okej. Okay. Ja, du är ju lite spågubbe. Du är ju ute och tassar och berättar, tänker till om vad som kommer i Borås framöver. Du jobbar ihop med... Med samarbetet, framförallt mycket med planavdelningen då, framförallt är det ju därför att det är ju i planerna vi styr hur ska staden växa. Och Borås stad växer ju ganska ordentligt. Något fruktansvärt, vi pratade om det igår, vi var nere på La Cage aux Folles med Merkraft för andra gången för min del. Ja. Och då pratade vi i bussresan hem om att det byggs i varenda hörne i den här staden. Så. Och det är väl lite det som är en liten så här utropstecken för boråsarna själva, ser inte upplever jag att Borås växer så som det gör. Många upplever att det är fortfarande en tekostad, den lilla tekostaden, men det är en stor stad idag och vi växer ganska fort. Och det tror jag inte man förstår riktigt när det gäller trafikbilden. Nej, trafiken är ju ett bekymmer för oss. Ja. Och det får du höra då och då, antar jag. Vi får höra det ganska ofta. Framförallt då när det görs något vägarbete. Vi hade ju senast igår och föregår bort på Riksväg 42 bort vid Knallan då, där man håller på med vägarbete på nya. Det hörde jag. Ja. Då ringde det in en hel del. Ja, och det är ju väl så att folk är lite otåliga då. De får stå och vänta. Man har varit van att kunna köra som vanligt. Mm. Ja, det ruckar ju ens banor så fort man inte kommer fram där man brukar komma fram. Men det är mera grejer på gång här borta vid höghusen, hörde jag, va? Ja, det finns ju mer på gång borta vid höghusen, framförallt då Dryforsvägen ut där och Kyrkogårdsgatan. Den kommer också vara avstängd här under våren när man bygger nästa hus där som är bara 7 våningar. Mm. Då kommer den vägen vara avstängd och man får köra lite provisorisk väg under byggtiden då. Ja, okej. Okay. Ja, och då har du en kille, det är väl Kai Hermansson och... Mikael som är ute och kollar det här. Framförallt Kai är ute och har ju ett tufft jobb och får ju också mycket utskällningar. Att försöka få så att våra arbetsplatser är så bra som kan bli, för det är en tuff miljö att jobba på. Ja, just det. Det är ju mest för de som jobbar där som vi skyltar upp och vi ska sänka hastigheten. Ja. Som vi inte alltid gör kanske. Inte jag i alla fall. Ja. Nej, ja, det är för att skylta upp då för de som jobbar som får en säker arbetsplats, men också att tredje man vet hur man ska komma fram när det är provisoriska lösningar och vissa vägar är avstängda. Ja, det är ju väldigt viktigt. Vi såg något utklipp du hade där nere i din, på ditt kontor där någon som hade ramlat ner i någon grop och rent av avlidit. Ja, det stämmer. Det var Karlstad nu senast och det är det som är, vi försöker med alla våra entreprenörer att förstå varför vi håller på med detta. Okej. Ja, entreprenörer här. Nu har vi ett sånt här system som inte alla tycker är jättebra. Vi jobbar ju med servicekontoret och de är alltså en extern entreprenör till oss. Jajamensan, då ska du en beställare. Ja, Borås stad är ju beställare. Ja. Så att det är servicekontoret är ju en entreprenör som alla andra. Ja. Mm. Och då så får ni lite fighter med dem. Ja, det är ju så att de känner ju att de har jobbat i vägmiljön i sin Boråsmiljö många, många år. Men det är ju så att vi måste ställa samma krav till serviceförvaltningen eller servicekontoret så som övriga entreprenörer. Ja. Och då är det ju sån här lite bedömningsfrågor ibland emellanåt och så. Ja, vi är ju rätt så klara på regelverket, men ibland kan det ju komma från en entreprenör att det är en bedömningsfråga vad som gäller och sån grejer. Så okay. Men det gäller att vi är tydliga. Ja, det finns regler. Ja, regler. Jag har en utbildning tror jag för påbyggnad för utmärkningsansvariga. Ja, stämmer. Det är en fasen massa folk från servicekontoret som ska gå den. Vi har ju även det här i det här som kan jobba med ett nätverk med rätt många kommuner. För att man ska göra så att man har lika samma bedömning i olika kommuner oavsett vart man är i Västsverige här. Ja. Så han sitter med och så gör tar de fallstudier. Ja, precis. Hur skulle du bedöma detta? Alltså? Och så ihop med Arbetsmiljöverket och myndigheter. För det är ju också arbetsplats som ska bedömas utifrån den myndigheten.
Ja, ni är ju lite myndigheter. I det fallet är ni bara kontrollanter, men sen har ju du det här med handikapptillstånd och grejer där. Ja, vi har ju en stor del av vår enhet jobbar med myndighetsfrågor, både med handikapptillstånd som du nämnde, men även trafikanordningsplan och markupplåtelse, våra krogar och uteserveringar, trottoarpratare. Men handikapptillstånd är ju ett digert myndighetsutövning att agera, och där har jag ju en medarbetare som är otroligt duktig. Det här är ju det enda kommunala beslut i respektive kommun som gäller hela Sverige plus merparten av EU-länderna. Så det är hård valuta. Och det görs i varje enskild kommun? Varje enskild kommun, ja. Och man kan ha dem max i 3 år. Och det är gångförmågan som är det som ska prövas. Ja, det är tidsbegränsat. Jajamensan. Ah, så ja. Att det är hårda duster ibland. Ja, och det är mailbombas ni och folk skriver brev och... Ja, alltså i hela, ja, det kommer både och det kommer, och framförallt media också. Och så det är många som vill tycka om detta. Det kan jag tänka mig, att det blir fina rubriker, vet du, om någon man ska tycka synd om det. Nej, men så. Du, svarar ni på alla brev och mejl och sånt som ni får? Ja, det är vår skyldighet. Sen kan ju tyvärr en del för inte komma så snabba svar, men jag tycker det är viktigt också att möta upp allmänheten och invånarna. Ser du någon förändring i detta, att det har förändrats över tid, att ni är duktigare på det nu än vad ni var för några år sedan? Ja, det tror jag vi är duktiga, men å andra sidan sett så är ju invånarna idag mycket mer pålästa. Det är lätt att söka information på nätet, så att vi också, måste ju också höja vår nivå att möta upp vårat område som är mycket med juridiken då. Ja, okej. Du, vi lämnar det med myndighetsutövning då, så går vi in på det här. Du vurmar ju för det här med cykelvägar och cyklar. Jag såg Tom Andersson, kommunalrådet här, hade skrivit att nu får vi ordna cykelvägarna i centrum. Ja, det stämmer. Och det är sånt som du hamnar i ditt knä. Ja, det gör det. Och jag har jobbat med cykel många, många år, även innan jag kom i Borås, nationellt med Trafikverket, eller Vägverket på den tiden, och Trafikverket då. Och det är viktigt, Borås stad har ju alla förutsättningar att kunna bli en bra cykelstad. Vi har en del kvar att göra, framförallt i centrum. Och det är ju, vi har ju en del stora cykler in i stan, men som ett däck på cykel så är det, finns det nav. Och vårat nav när det gäller cykelleder i Borås stad hänger inte ihop. Okay. Så att det vi saknar är ju något på norr-söder, så att säga, ifrån högskoleområdet och så söder genom stan till Dureforsgatan, Bryggargatan. Ha. Så att man borde titta på var kan vi hitta bra stråk för att binda ihop våra cykelleder. Vi har ju lite på gång nu i Åsbogatan nere från Kungsleden till Allégatan att göra en cykelleder där och en bussgata där. Och sen har jag ju ägnat mig åt lite grävande journalistik också. Mm. Jag såg någon skiss på något cykelgarage. Ja, det stämmer. Ja, det stämmer. Och det blir... Kan du säga det att fredagssoffan har grävande journalistik också? Ja, det stämmer. Vi har fått bidrag också. Vi kommer bygga Sveriges första modulära bemannade cykelgarage nere vid station. Och det är ju lite så att många städer jobbar med att bygga cykelvägar och öka det. Men ingen talar om hur man ska hantera cyklarna när man kommer fram till målpunkten. Okay. Och cyklarna blir ju också lite värdefulla. Man ställer inte cykel hur som helst. Nej. Man är rädd om dem. Ja, absolut. Och det är fina cyklar idag. Så att ja, elcyklar kommer ju med stor frammarsch. Ja, det hörde jag. Var det Tyskland? Ja, 2012 så av alla nya cyklar som såldes i hela Tyskland så var 80% elcyklar. Ja, och det hörde jag någon prata om Sverige också, att det ökar. Ja, det ökar enormt och det går fort framåt. Och det är klart det behövs kanske i Borås, i våra backar ibland emellanåt. Elcykel gör ju att backarna är ju inget bekymmer alls då. Nej. Och det här med varumärket Hugo, det har du byggt under många år. Ja. Det är ju nästan som ett varumärke. Ringer jag till Borlänge, till Vägverket, så vet de vem Hugo i Borås är. Ja, det stämmer. Och det är många års byggande av det som jag tycker är så viktigt för att man jobbar med tjänstemän. Att man har ett byggnätverk. Ja. Att man delger varandra olika kunskaper. Det har jag haft nytta av i många år, även tidigare kommuner, även här. Att Trafikverket lägger pengar i Borås stad på sånt som är lite nytänk och vågar och vet att jag tar frågan på allvar, och det gör att vi lyfter och blir ett varumärke. Så ja, att, de här, det var det Vägverket som hade hjälpt oss med det här blinkande ljuset bort vid rondellen vid
ICA, ja. Cirkulationsplats heter det kanske. Det är Byggargatan, ja. Stämmer. Det har de stått för den, hela den kostnaden då på cirka 250 000. Okej. Mm. Och då är vi först i landet. Vi är först i landet, ja. Igen. Igen, Borås, ja. Stad är i framkant. Ja, ja, det är så det ska vara. Ja, Hugo, hur fick du ditt namn? Ja, du, det är faktiskt ganska enkelt. Jag är döpt till Jan-Åke Hugo Claesson och Hugo efter min morfar. Okej. Okay. Men det var ju så i min ungdom så tycker man Hugo var inte något vackert namn. Nej. Men kallades du aldrig Janne? Nej, det var Jan då. Ja, ja. Men sen fick ju kompisar se att det stod Hugo på körkortet och då var det kört. Och då var det kört, ja. Då blev det Hugo. Ja. Sen dess har det varit Hugo. Tack ska du ha, Hugo. Ja, tack ska du ha. Det var en trevlig sändning. Vi önskar er en trevlig helg och vädermässigt så blir det väl antagligen så det är som ibland det är i november. Men ha en bra helg. Tack och hej.